Hej allesammans och välkomna tillbaka till Konrad Dahlgård recenserar med mig, Thomas Konrad Dahlgård Engström, där vi idag ska prata om Castles of Mad King Ludwig som nu har kommit i en nordisk utgåva. Det här är ett spel från 1-4 deltagare som tar cirka 90 minuter att spela från 13 år och uppåt, där spelarna lägger ut rumsbrickor för att då försöka pussla ihop ett slott åt Ludwig. Men Ludwig är ju då en galen kung, så han har vissa märkliga preferenser för vilka rum som får ligga bredvid varandra och inte, vilket kan försvåra det för spelarna då när de försöker plocka så mycket poäng som möjligt på att bygga ihop sitt slott. Exakt hur det här fungerar och hur det ser ut, det får ni se här och nu. I Castles of Mad King Ludwig försöker spelarna bygga varsitt slott där man placerar ut alla rummen så som kungen önskar, även om hans önskemål nu inte alltid är helt lätta att fylla, särskilt med en lika stram budget som begränsat utbud av olika rum och korridorer. Inför varje spelrunda så kommer nämligen ett antal slumpmässigt utvalda rumsbrickor av varierande storlekar att bli tillgängliga, och deras priser varierar då också enligt vad första spelaren bestämmer. Men sen gäller det också att försöka placera ut ett nytt rum i sitt slott så att man kan få så många poäng för det här som möjligt. Vilket inte alltid är helt lätt att optimera då kungen har väldigt starka åsikter som sagt om vilka rum som passar ihop eller ej. Regler som spelarna då behöver följa för att kunna plocka åt sig bonuspoäng istället för att rent av låta förlora poäng. När draghögen som bestämmer nästa samling tillgängliga rumsbrickor väl har tagit slut, då är det den spelaren med flest poäng som har vunnit Castles of Mad King Ludwig. Det här var en snabb förklaring av Castle of Mad King Ludwigs koncept, och för er som är nöjda så här kan man nu hoppa vidare till min slutplädering för att få min analys av spelet. Men för en fördjupning i spelmekaniken och reglerna så ska man fortsätta titta. Castles of Mad King Ludwig är ett enkelt men ändå klurigt brickläggarspel där spelarna försöker pussla ihop de tillgängliga rumsbrickorna till sitt slott från spelrunda till spelrunda så att man får så många poäng som möjligt inför den sista spelrundan innan den avslutas. När spelomgången påbörjas, då har man först och främst blandat de rumskort som bestämmer exakt vilka storlekar på rumsbrickorna som kommer då att finnas tillgängliga när man börjar spela. Beroende på antalet spelare så justeras såväl antalet rumskort tillgängliga som hur många rumsbrickor som faktiskt ligger framme i varje hög. Spelarna har också valt en färg att representera och tagit varsin foajébricka som markerar detta. Och därtill även 1500 i mynt samt 3 stycken bonuskort som talar om vad man ska försöka sikta på att bygga för att kunna få extra bonuspoäng när spelet väl avslutas. Vilket sker då när det sista rumskortet har blivit taget. Första spelaren som innehar den här byggmästarpjäsen börjar alltid varje spelrunda med att först och främst dra nya rumskort om det nu skulle vara så att det saknas någon tillgänglig rumsbricka, så att där alltid finns ett komplett set med rumsbrickor för spelarna. Därefter får byggmästaren alltid flytta runt de här rumsbrickorna för att själv få bestämma hur mycket varje rum egentligen ska kosta under den här aktuella spelrundan. Sedan ska spelarna nu i medsols ordning med start från den spelaren som sitter direkt till vänster efter byggmästaren välja att antingen köpa en valfri rumsbricka, vilket då även inkluderar trappor och korridorer för 3000, eller så kan man passa för att istället få 5000 från banken. Den summa man betalar för ett rum, den går däremot direkt till den spelaren som är byggmästaren den här spelrundan. Så snart som någon då köper en rumsbricka, då måste man genast placera ut den i sitt slott, och man behöver då se till så att åtminstone en av rummets in- och utgångar vidrör en annan in- och utgång vid en redan utplacerad rumsbricka, så att rummet så att säga inte blir otillgängligt i slottet. Vidare behöver just källarbrickorna sitta ihop med andra källarbrickor som befinner sig på samma källarplan, vilket man skapar genom att placera ut en sån här trappa som då visar att 2 stycken rum har sammanknutits och nu befinner sig på det undre våningsplanet och liksom delar upp slottet på 2 stycken våningar. För utomhusbrickor, då gäller det istället att den sida som håller trädgården, vilket är markerat med ett järnstängsel, den får inte bli blockerad av ett annat rums väggar eftersom kung Ludwig vill att utsikten ska vara klar. När en rumsbricka väl ligger utplacerad, då får spelaren också den poäng som står upptryckt uppe till vänster på brickan. I mitten av brickan så står det även en poängsumma, antingen positiv eller negativ. Men den här räknas bara in ifall man uppfyller ett eller flera av de kraven som nu finns upptryckta här med ikoner. Ikonerna, de symboliserar de 8 olika rumstyperna och bestämmer alltså vilket eller vilka rumsbrickor som kommer att ge endera pluspoäng eller minuspoäng om det nu skulle vara så att det faktiskt ligger in till den här rumsbrickan.
Om man nu dessutom färdigställer ett rum så får man rummets unika bonusegenskap, vilket ofta sker retroaktivt och kan hända flera rumsbrickor samtidigt. Att färdigställa ett rum, det innebär att rummets samtliga entréer, alltså in- och utgångar, vidrör andra brickors in- och utgångar. Beroende nu på vilken rumstyp som det färdigställda rummet är av, får då spelaren en belöning. Till exempel så tillåter vardagsrummet att spelaren räknar all poäng som rummet har gett en andra gång. Medan däremot ekonomiutrymmet ger spelaren två nya bonuskort att välja ett av dessa för att spara. Matsalen, den låter spelaren omedelbart få ta en ny tur, alltså att få antingen då köpa och placera ut ett nytt rum eller passa för 5000. Så snart som alla spelare har fått antingen då köpa en rumsbricka eller passat för 5000 i mynt, då ska byggmästaren placera 1000 i mynt på alla de rumsbrickor som inte blev valda av någon spelare under den här spelrundan. De här pengarna, de tillfaller den spelaren som i en framtida spelrunda väljer att köpa ett sådant här rum, och pengarna kan då genast användas för att minska kostnaden för det rummet. Därefter låter man den här byggmästarpjäsen gå vidare till nästa spelare i turordningen, och så kan en ny spelrunda inledas med att då nya rumskort dras och bestämmer vilka nya rumsbrickor som kommer att få fylla på det här utbudet, och därefter kan då byggmästaren själv få prissätta hur alla de här rummen egentligen ska kosta. När högen med rumskort väl har tagit slut, då är spelet över efter att den aktuella spelrundan väl har avslutats. Nu kommer spelarna att kunna tillgodoräkna sig bonuspoäng för de rum man har i sitt slott vars spelbrickor har tagit slut rent utav under spelomgången. Man får även bonuspoäng för sina uppfyllda bonuskort, för vart 10 000 mynt man har kvar, och även för de här favörbrickorna som slumpades fram vid spelets början. Favörbrickorna, de skänker poäng till samtliga spelare beroende på vilken placering man har. Och här kan det handla om att till exempel bygga flest rum av en viss rumstyp, eller att ha så många färdigställda rum som möjligt, eller rent av helt enkelt ha det största antalet kvadratfot av en viss rumstyp. Något som går att utläsa högst upp till höger på varje rumsbricka, men också på brickans baksida. Den spelare som därefter har flest poäng på poängbrädet är den som har vunnit Castles of Mad King Ludwig. Så funkar alltså Castles of Mad King Ludwig, och jag är väldigt glad över att man har valt att översätta det här spelet till då svenska, finska, norska och danska, för det är ett väldigt bra spel att översätta. Det är förvisso från 13 år och uppåt, så man måste ju fortfarande ha kommit in lite grann i åldern för att spela det här. Men har man i synnerhet en familj eller bara vänner som kanske inte vill läsa för mycket engelska, nu är det förvisso bara reglerna som man behöver läsa på, men fortfarande så är det här ett enkelt spel att introducera för vem som helst. Fortfarande skulle man väl kunna göra det med den engelska utgåvan också, därför att kan någon engelska, ja men då blir det inte så krångligt. Men det är ju ganska bekvämt att ha just ett regelhäfte som är på ett nordiskt språk, så att man är som helst, om man inte är så duktig på engelska, bara kan greppa det och själv läsa och förstå vad vissa saker gör. För det är ett extremt, extremt trevligt och väldigt charmigt spel som är riktigt roligt att spela verkligen. Det är så lite småpyssigt, det kan vara väldigt knepigt ibland. Inte bara att få ut rummen som man vill ha dem, så att man kan få så mycket poäng som möjligt. Speciellt just de här rummen då som ger, alltså man kan få bonuspoäng där för att, ja, först och främst att man faktiskt stänger ett rum. Men framför allt att man får bonuspoängen för då att rum ligger in till varandra. Ja, bonuspoäng när man stänger rum får man ju inte, men man får ju bonusar för det. Men rum som ligger bredvid varandra som liksom vill göra det, så att säga, kan man ju få bonuspoäng för. Det är klurigt i sig, men vad som är nästan ännu klurigare, förvånansvärt nog, det är att just den här innan liksom man börjar köpa någonting, att då den som är första spelare, det vill säga byggmästare, att den personen får placera om alla byggnadsbrickor som är tillgängliga och själv bestämma hur mycket de ska kosta. Jäklar vad det kan vara svårt verkligen, för att ofta så vill du ju verkligen ha en eller två av de brickorna som ligger framme. Du är mest intresserad av rummen beroende på vad du har för rum sedan tidigare, eller vad dina bonuskort säger att du kan få extra poäng för. Hur ska du då nu lägga dem för att det inte ska bli för dyrt för dig, men inte för billigt så att någon annan köper det? Och så med de andra bryggrasbrickorna också. Visst, du kan ju lägga brickor och rum så att de blir superdyra för dina motspelare. Du ser att någon vill verkligen gärna ha den här, om du lägger den så här högt, alltså så här dyrt, då kan inte personen köpa den, haha, tji fick du. Men är du byggmästare, du får ju pengar från dina motspelare, så du vill ju samtidigt att de ska betala dig. Du kan inte lägga liksom saker
som de inte vill ha jättebilligt, får de att tvinga och köpa det, så att du får jättelite pengar, för du måste ju också ha råd att köpa någonting, speciellt flera rundor framöver, så att du vill ju helst inte behöva passa för att få pengar, utan du vill gärna att de pengar du har fått in ska kunna räcka tills du blir byggnadsmästare igen. Det är liksom, tycker jag, det mest optimala att göra, så att när du blir byggmästaren, du har kanske dina pengar som tidigare, du spenderade just dem på den sista spelrundan, men nu är det du som är första spelaren, nu kan du få pengar från dina motspelare. Så det är extremt svårt att balansera det här på ett bra sätt. Var ska du placera ut rummen så att de blir inte för dyra men inte för billiga, beroende på om du vill ha ett visst rum, om det är något rum du absolut inte vill att någon spelare ska köpa för att det kommer att ge för mycket poäng till den spelaren. Och så just det här att du vill samtidigt ändå ha pengar. Det måste vara lockande för någon att köpa vissa rum, så du vill få det här utbytet. De får inte vinna för mycket på det, men du ska ändå få ut någonting för det också, tillräckligt mycket pengar. Extremt roligt spel verkligen, och som sagt, enkelt att introducera för vem som helst. Vem som helst kan verkligen spela det här. Det enda jag ser med just att det är 13 år och uppåt är för att det är lite mycket tänka. Det är ju verkligen det, och det är det som är så roligt också. All den här planeringen som sker med hur man ska bygga sitt slott och försöka anpassa de brickorna som kommer upp efter vad du har byggt för någonting, och som sagt vad du har för bonuskort på handen. Jätteroligt spel verkligen. Det finns ju även en expansion till det här spelet, Secrets har jag för mig att den heter, som gör väldigt mycket. Jag hade jättegärna testat den också, men nu blev det tyvärr inte så den här gången. Men hur som helst, det är också ett, det verkar vara en väldigt, väldigt spännande expansion som lägger till en hel del grejer. Dels kan man nu börja bygga vallgravar runt om spelplanen för att begränsa ens utrymme med hur man egentligen får bygga sitt slott. Vilket ju kanske kan tyckas vara lite konstigt, men vallgravarna i sig är dels värda mycket poäng, och dessutom ger de bonuspoäng för varje gång du lägger ut en bricka inom den här ramen som man då bygger upp med vallgravarna. Och dessutom kan man då bara bygga i det fallet, eller bara, men du kan dessutom i det fallet, om du vill, också bygga just de här utomhusplatserna, oftast trädgårdar, utanför vallgraven. Men då är det bara de som får bygga där. Så du har alltså, slottet är inringat med vallgraven, och utanför slottet får du bygga med då utomhusbrickor eller utomhusrum. Verkar ganska spännande. Dessutom så varje de här, man får 30 stycken nya rumsbrickor, och varje rumsbricka har svanar upptryckt på sig. Och svanarna gör att du får samla på dig svansymboler, små markörer som man kan byta in antingen mot pengar eller mot poäng i slutet av spelet. Och slutligen också så har det tillkommit något som heter hemliga korridorer, eller hemliga passager, som gör att du kan koppla ihop rum fast de egentligen inte är ihopkopplade. Du kan skapa korridorer bara sådär mellan två stycken rum, och då göra att de faktiskt är bredvid varandra. Du kan få bonuspoängen för detta beroende på hur rummen ser ut, men du kan också koppla ihop rum som inte då har några dörrar och ändå få koppla ihop dem. Så att det verkar ha tillkommit väldigt mycket med just expansionen, och den verkar väldigt intressant. Men grundspelet är fullt tillräckligt som det är, som sagt, oerhört, oerhört bra. Jag gillar komponenterna, åtminstone på rumsbrickorna. Jag tycker att korten är lite sladdiga. Det är väldigt svårt att blanda dem på det här bekväma, kuperande sättet när man liksom bara rafsar ihop korten, för att de är lite böjliga. Det är ett konstigt material där. Och sen regelboken, jag skulle säga att det kanske inte är något jätteproblem egentligen, men jag tycker inte om den här när man ska veckla ut regelboken. Jag vill ha ett häfte som jag kan bläddra istället. Att veckla ut tycker jag bara är omständigt. Du gör regelboken eller regelhäftet onödigt stort, och det blir svårare att hitta det man ska, och det finns aldrig någon slags innehållsförteckning i de här heller som man bara vänder och vrider. Tacksamt nog har de gjort brickor som är som små lathundar, där den ena sidan av brickan talar om vad det finns för olika typer av rum och vad de ger för bonus när de blir färdigställda. Och på den andra sidan av den brickan så har man då en genomgång av vad man gör på spelrundan och vad som ger bonuspoäng i slutet och lite sånt där. Väldigt smart gjort. Tack och lov att man har skickat med en sån. Synd att man inte har skickat med flera. Det följer med fyra, men det är en för varje språk. Jag hade gärna naturligtvis sett att man hade gjort en för varje spelare istället, så man inte behöver skicka runt den. Även om det nu är enkla regler, det går ganska snabbt att lära sig alltihopa, men då hade man ju kunnat trycka ut det här på kort istället, eller på papper. Men sen förstår jag att man vill vara tematiska, att det här ska också vara en bricka, för allt annat i spelet är ju just brickor också. Nåväl, men det är bara en liten petitess, och det är ingenting som liksom förstör för någonting. Däremot har man istället då kompenserat med att skicka med ziplockpåsar, så att man verkligen kan förvara alla rummen i varsin påse liksom. Det är verkligen stora tummar upp, det är väldigt tacksamt när tillverkarna gör på det här viset.
Och det var vad jag tyckte om Castles of Mad King Ludwig, som sagt ett riktigt bra spel för vem som helst. 13 år och uppåt, vem som helst kan spela, gå snabbt och lära sig, gå snabbt och börja spela, är riktigt klurigt på det där riktigt roliga viset. Och just nu då, under vecka 12 och 13, så är då kampanj på både spelet, såväl då den här nordiska utgåvan som den engelska, och faktiskt även expansionen på worldofwarings.com. Så om ni vill köpa endera grundspelet eller expansionen, eller både och för den delen, så har ni alltså 10% rabatt på de här spelen på worldofwarings.com under vecka 12 och vecka 13. Ange bara den här rabattkoden här nedanför, som ni bör kunna se om ni slår på kommentarer för YouTube-klippet, så kan ni med rabattkoden då när ni har lagt ett av spelen i kundkorgen och gå till kassan, klicka på en liten länk där det står att man ska kunna skriva in presentkort och rabattkoder, då har ni 10% rabattdraget på totalsumman. Är det så att ni helt enkelt besöker då World of Wargames, den fysiska butiken på Mariedal här i Umeå, då är det bara att säga att ni har sett recensioner med mig, så kommer ni få 10% dragna direkt i kassan istället. Tack så hemskt mycket för mig för den här gången. Gilla gärna YouTube-klippet om det är så att ni tycker om videorna som jag gör. Prenumerera hemskt gärna på min YouTube-kanal också om det är så att ni tycker om de här videorna och vill se fler av dem, vill snabbt veta när det kommer en ny sådan. Och annars så ses vi som vanligt om 2 veckor igen i en ny Konradago recenserar. Tack så mycket för mig allesammans och farväl.